grundvallning inför tävlingsvallning. Börja alltid med en grafit i botten. Fördelen med grafiten är att den isolerar det du har haft in under, om du har vallat med gult, grönt, rött, lila och så vidare. Den liksom håller det inlåst in under. Plus att grafiten binder då de olika florerna på ett bättre sätt. Så du får en bättre livslängd på det. Den får inte lika brant fall att tappa i sin glidförmåga. Så steg ett vid alla tillfällen. Grafit i botten, sickla och borsta. Därefter en HF-paraffin på det. Sickla och borsta om ni är nöjd med att stanna vid HF-paraffiner. Ska ni gå vidare så efter ni har sicklat och borstat HF-paraffinen, då går ni på med pulver, fluid eller kloss såklart. Men starta alltid med grafiten i botten. Dessutom så har det visat sig på mycket tester att redan vid första testen 500 meter, 1 kilometer, så har det en positiv effekt med grafiten. Och den är väldigt lik alla andra paraffiner att lägga på. Den har ju en smälttemperatur som man kan se på framsidan på 150 grader. Nu har jag järnet på 150 här. Det är en sak som skiljer sig lite grann från de andra paraffinerna. Det är att man får hålla på lite längre tid att värma in den in i belaget så att den häftar i. Värmer man för kort tid så kan man märka att man, när den blir kallt, att man kan klicka bort och det får mer sjok. Då har man inte fått in det i belaget. Så att jobba lite längre tid med grafiten. Och när ni har gjort det så låter ni den svalna ett tag. Man kan faktiskt börja ta bort i styrspårsskrapan i mitten och även sicklingen medan den är lite lätt gömd, men den är lite lättare att jobba med då.